Hallå där, unge man. Max 2 timmar i bollhavet. Och då sa morfar, nu får jag sluta köra bil. Men fan, bilar överallt ju. Hur ofta vill man byta av hygieniska skäl? En del människor gör det här för skratt och applåder. Jag gör det för kalla kontanter. Såg ni den här Fröken Sverige-tävlingen? Där var en tjej där, Fröken Öland tror jag det var. Hon fick chansen att representera liksom min generation och säga vad vi tycker är liksom viktigt för oss. Hon hade följande budskap. För mig är det viktigaste på jorden aerobics. Typ. Tack. Tack. Och när man hör det här va, man blir liksom minst sagt deprimerad och man tänker, herregud, varför blev vi 70-talister så in i helvete dumma i huvudet? Och det, jag vet inte liksom, va? Woodstock. Vi föddes strax efter ni hade festat klart där. Ja, det är bra, det är eminent alltså. Ja, det var ingen lek. Harsånger i kuvösen på BB liksom. Ja. Nej, men det kan det vara. Men i och för sig, jag mer i min doktorsavhandling som kommer snart. Då presenterar jag den här teorin om att vi var den första generationen som verkligen fostrades av tvn. Och vad hade man att kolla på? Vi hade Barbapappa! Blekrosa fettklump! Ja, men så här efter. Man tänker, herregud, alltså hur kunde man se upp till en blekrosa fettklump? Så röstar halva svenska folket på Göran Persson. Och sen slår man på tvn idag och märker att det inte blivit ett dugg bättre. Vad har ungarna på tv idag, de som ser barnprogram? Vad har de att kolla på? Bananer i pyjamas. Bananer i pyjamas. Ni hör själva, det är onaturligt, va? Det är för fan som om Lill-Bab skulle börja sjunga jazz. Fast det gör hon ju redan. Nej, det låter för illa alltså. Usch, hon står och väser där. Nej, men vad är nästa steg i svenskt musikliv, va? Ska Leila Kay börja jojka lite där? Truck the nation. Nej, vad hade vi mer så har vi? Barnprogram. Björne, bra där, Björnes magasin. Vad är det för föredömen, va? Där sitter de på arbetstid och ser på video. Bara, gör inget ordentligt, pilla naveln, käka popcorn, stämpla A-kassa samtidigt. Liksom. Sätt in Björne i MC-gängens hårda värld istället. Så ungarna lär sig att det är allvar, va? Robert, ska vi skjuta pansarskott? Då är det allvar. Hur många har sett den här delfinen på TV4? Flipper, applådera nu. Oj, oj, oj. Ja. Flipper har en målgrupp på 8-12 år. Men ni får värdera hur er fritid är och era liv och sådär. När ni kommer hem härifrån. Nej, men för er som inte har sett, jag kan bara förklara kort va. Där sitter en liten pojke och metar vid bryggan varje dag. Och sen kommer delfinen dit. Han har hela jävla Atlanten att simma omkring i, men han är där varje dag. Och det här är upplägget. För sen börjar pojken och delfinen att konversera. Vad har hänt, Flipper? Va? Har bovarna kidnappat Uncle Ben? Och gömt dem i den hemliga grottan? Och tidvattnet är på väg in. Du har rätt, Flipper. Vi måste dit och rädda honom. Och jag heter alltså Thomas Järveden. Jag är 25 år och bor här i Stockholm. Och om jag skulle beskriva mig själv så skulle jag väl säga att jag är en funderare. Det har jag alltid varit. Ända sedan födelsen när jag var så här. Dagdrömmare.
Så att när jag väl kom upp i skolan, då satt jag där på en stol helt i min egen värld. De andra barnen, de bara skrattade åt mig. Men jag tänkte att en vacker dag, då ska de minsann få se. Och nu står man ju här på scen som komiker. Så nu är det ingen som skrattar längre. Jag kom på det, jag borde egentligen jobba med reklam. Därför att när jag funderar, jag kom ju på massa bra idéer och slogans och sådär. Jag har varit runt till olika reklambyråer och direkt till företag också försökt sälja mina idéer. Och alla har sagt nej. Jag fattar, det är verkligen bra grejer. Till exempel, jag har gjort en slogan då för Alvedon, den här huvudvärkstabletten. Och den går så här: Alvedon, om du är sjuk i huvudet. Och det vill inte de ha. Så. Va? Alltså, man lägger ner möda och energi på de här. Så, en annan som jag har gjort då. Lindex, om patten själv får välja. Vill de inte heller ha. Så man blir desperat. Så att, ja, jag gjorde en enorm sån här affisch med systrarna Graf nakna. Så skrev jag med stora bokstäver: Skan, vi har också billigt svenskt kött. Ja, det är bra i alla fall. Men inte ens det. De på Skan bara, nej, det passar inte vår image här på Skan. För vi har inga tillsatser i vårt kött. Barn på bussen. Och man, alltså, jag tycker om barn, men barn på bussen. Om man åker buss och så sitter en förälder med ett barn i sätet framför. Ja, då kan man ge sig fan på att ungen sitter bakvänd och glor på en så här. Och slickar och suger på nackstället. Och jag fattar inte. Eller ja, i och för sig, jag är ändå ganska empatisk av mig. Så jag kan ju tänka mig in i hur barnet... Eller jag tänker, fan vad äckligt! Alltså, killen som satt där innan, han kanske hade mjäll. Eller en finne i nacken. Alltså, det är så jävla äckligt. Men det är när man ska gå av bussen. När man ska gå av bussen som det här verkliga kaoset börjar. Som förra veckan, jag plingade på bussen så här, pling! Annars stannar inte bussen. I alla fall, det här var vid Odenplan, så här, pling! Då blev alltså en unge helt hysterisk. Han bara, ja! Ville plinga! Vad fan? Men jag ska gå av här. Jag är tvungen att plinga. Men jag ville faktiskt plinga! Och så står föräldrarna så här. Är du nöjd nu? Vad du har ställt till med. Jag har ett litet tips här. För folk som vill slippa här med barn på bussen. Ni kan göra som jag. Så redan när jag går på bussen numera, så ställer jag mig framme vid handikappplats. Bredvid någon extremt gammal kärring. Och så har jag två tunga kassar i händerna så här. Och så säger jag, ursäkta, kan tant plinga? Och så gör hon det då. Och så går inte jag av. Det är roligt. Vi ska sjunga en sång för er som vi har skrivit. Vad handlar den om, Måns? Det handlar om att det är lite låg glamourfaktor så här i stand-up-branschen. Man skulle vilja vara med så här såpaskåde så man får ragg och sånt. Lite gropis och... Ja. Vi får aldrig några gropisar. Ni är med? Kanon! Kalla kalla gutta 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 ejo ejo. Kalle kalle kutta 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 ej oh ej. Utanför salongen där stod en stor annons. De uppträder tillsammans, stand up Thomas och Måns. Nu tror ni vi är glada som fått en sådan chans. Men vi skulle mycket hellre vara någon annanstans. På Stureplan. Vi vill gå och mingla på Stureplan. Se ut som alla andra på Stureplan. Prata i mobilen på Stureplan. Vi vill ju jobba med reklam. Wannabes, det är vi och det är ganska ballt. Men vi skulle mycket hellre vilja synas överallt. Gå på kändisfest och VIP-kort, det är vad vi vill ha. Säga hej till fröken Sverige och tja till Alice Bang. Stureplan, låt mig lite kroppskontakt. Stureplan, fast vi saknar både ton och takt. Stureplan, går vi sängvägen till skivkontrakt. Stureplan, vi känner Runars förra tjej.
Kolla, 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 Linus Wahlgren piercer ollonet. Kom igen då! Klappa händerna! Jag snortade kokain och blev sen riktigt hög. Tito fräsen upp mig i stjärten, frågade om jag var bög. Jag svarade på tilltal att jag faktiskt har en tjej. Men jag ändrade mig när han sa: det är inne att vara gay. Stureplan, inne Stockholms kärna. Stureplan, man behöver ingen hjärna. Stureplan, för att bli en soppastjärna. Stureplan, jag är en kändisnarkoman. Och jag är faktiskt likadan. Vi har vårt liv på Stureplan. Tack för oss. Oss! Men det är skönt att vara hemma i Sverige. Jag har haft en hård termin. Jag har varit ute och rest och hälsat på släkten och sådär. Jag var i Indien. Vet, man landar på New Delhis flygplats. Det är 35-40 grader varmt i skuggan. Och jag kom ut, jag hade på gamla shorts på mig så här, och en t-shirt med texten I love Lund. Jag kommer från Lund, så det är inte så konstigt, men man går ut i första bästa taxichaufför och han bara tittar på så: get away, go home, get away. Get away. Vad fan? Gå fram till nästa taxichaufför, han är likadan, bara get away, we don't want it, no home, get away. Så det fanns så svensk ut, så de är rasistiska mot, men det var... Men då fick jag reda på att Lund, eller Lund som heter på hindi, det betyder alltså kraftigt erigerad penis. Alltså... Jag har rest i 12 timmar. Jag står i en av världens största huvudstäder och jag har en t-shirt med texten "Jag älskar ståkuk". Jag tror inte man kan få en sämre start på en resa, det är helt klart alltså det. Jag blev så lite misstänksam för tredje taxichauffören som faktiskt plockade upp mig. Han var jävligt trevlig alltså. Welcome to India. So you like Lund, huh? Kalle, kalle, kutta, kutta, kutta. Ja, det var ingen mållek alltså. Men jag fick ett bra pris, han stängde av taxametern omedelbart. Det är läskigt. Men nej, de är otroligt service-minded i Indien, det måste jag säga. Alltså, de kan jäkla reda service alltså. Det var jättebråttom tillbaka till flygplatsen. Så här, extremt bråttom. Och satt med en taxi och kör mig fort till Delhis flygplats. Ska med ett plan till Sverige om 2 timmar. Jättebråttom. Och han tittade såhär, take it there for a time. Och sen fastnar vi i en bilkö. Det första vi gör, ni vet, med kor och elefanter. Och man tänker, oh shit. Och han bara tittar väldigt förtroende. Take it there for a time. No problem, no problem. Och jag blir nervös och skruvar på mig. No problem, I take it every time. No problem. And if we miss the plane, I guarantee you, it won't be by much. Och man tänker, han ska få dricks, det är helt klart alltså. Och sen kommer man till flygplatsen. Så var det, man står och ska checka in på SAS-terminalen. Så var det 2 jättesöta blonda tjejer där. Du vet, de hade rest runt in i ett par veckor och blivit lurade på allt liksom. Putsa skorna för 18 000. Och ett kaskadkräkningar. Och allt. Och då står jag jättenervös och ska checka in. Och vi ska hem till Sverige. Och vad fint. 2 söta blonda tjejer. Liksom. Man vill vara lite gentleman. Så hjälpa till lite. Och lite cool. Jag går fram och säger, ursäkta tjejer. Kan jag hjälpa er på något sätt eller? Och då tittar den ena på honom bara. Åh, nu pratar de svenska också. Det är skönt. Skönt att vara här i Stockholm. Jag är faktiskt själv på jakt efter lägenhet här. Jag har varit runt och kollat på lägenhet hela dagen idag. Ingen som har en lägenhet till mig? Nej. Damerna här? Nej. Ingenting. Inneboende funkar också? Nej. Okay. Jag var runt, jag var på Gärdet. Gick ner i källare där med hyresvärden. Och vi kommer ner så där och han var mycket suspekt. Och så tar han fram en stor nyckelknippa. Och låser upp en ståldörr. Så bara... Ja, oh, det är soprummet. Lås på dörren till soprummet. Och jag tänker, är stockholmare sopor så jävla mycket mer värdefulla än mina hemma i Lund? Jag kommer liksom inte kunna bo i den här stan för att jag blir alltid så nervös, ni vet. Och man får såna tvångstankar. Och jag kan tänka mig man sitter i lugn och ro på tåget hemma och så tänker man, nej fan, du glömde låsa soprummet igen. Alltså. Ja, men det är rätt pinsamt att komma hem någon eftermiddag så någon stulit alla soporna liksom.
Och alla grannar, jävla clownen på tvåan, han glömde låsa. Jag hade ju tomma ägg, skal och mjölkpaket, all med. Det är för jävligt alltså. Man bara dör. Men faktiskt nu när jag är mycket i Stockholm, har faktiskt skrivit in mig på ett gym här borta på Sveavägen. Öppet 24 timmar om dygnet. Känns oerhört rätt alltså. Att man kan ligga på hotellet och vrida sig i natten så här och inte kan så. Nej, jag går ner och tränar här nu. Det känns liksom. Kostar 12 000 per termin. Mona Sahlin går till samma gym. Och man får något som heter personlig tränare. Mona Sahlin har fått, ni vet den här Hoa Dahlgren som personlig tränare. Jag har fått en ex-jugoslav som heter Vladan. Och han är stor som ett hus. Vladan. Han ser ut som en ammat tryckluft. Eller bara... Och så är han hårig över hela kroppen alltså. Han ser ut som Chewbacca i Stjärnornas krig. Och det bara... Totalt. Och så har han små runda glasögon. Så pop, pop. Så lite intellektuella. Alltså, fattar ni? Så små, på denna enorma människa. Alltså ibland så tror jag att det är små periskop nästan. Som att det sitter en liten Vladan inne i den stora och styr honom med en joystick. Så liksom bara boom, boom, boom. Och det är ett helt vansinnigt gym. De är insmåda i fett på gymmet. Det är män i rosa tights. Och så står de av sig och så speglar och ler de mot sina egna biceps. Så bara... Flörtar lite. Det är du och jag ikväll. Så. Nej, det är läskigt alltså. Det är läskigt. Och han lär mig hemskt mycket stort om kost och motion. Och... Visste ni att kalorierna i en oliv motsvarar 3 kilometer gurka? Om man tar en vanlig fullvuxen människa så här. Plockar ut alla blodådror. Alla artärer och vener och allt vad det heter. Och så lägger man dem i en lång, lång rad efter varandra på marken så här. Då dör den personen. Jag tänkte att jag ska prova en imitation. För Måns och David håller på rätt mycket med det. Jag har inte börjat än. Nu hoppas jag ni tycker om det här. För jag har jobbat på det hela dagen. Det här blir min imitation av Ove Thulin. Lyssna noga. Hallå? Jag har tappat en jordgubbe. Har du sett min jordgubbe? Den är smaskig. Tack. Det är väldigt likt. Tack. Ja, det är väldigt likt. Jag vet, det är kanske roligare om man känner Ove. Det är en granne till mina föräldrar hemma i Skåne. Han är... Jag kan... Jag kan inte göra kända människor. Det är lite där till slut. Jag kan göra Carl Bildt. Det här är min Carl Bildt-imitation. Ja, Europa. Det är också rätt likt, eller hur? Jag ska bygga ut det mer efterhand. Så jag behöver lite rekvisita i det här. Mina damer och herrar, det här blir min imitation av Darth Vader. The force is strong with you, young Skywalker. Obi-Wan. Det blir inte bättre. Tack. Tack. Det är alltid lite svårt att veta om man ska börja. Sådär. Jag är lite sliten idag. Så jag är inne i en lite dålig period nu rent allmänt. För min flickvän lämnade mig för 6 år sedan. Så jag har varit i en svacka, kan jag säga. Mitt sexliv är inte på topp. Det kan jag lugnt säga. Jag blev så deprimerad. Jag gjorde ett sånt här test i Veckorevyn. En fråga var, vilken är din vanligaste ställning i sängen? Jag kom fram till att det var framstupa sidoläget. Då blev man lite så. Jag vet inte.
jag tycker det är intressant. Vi människor, vi har sån spänd inställning till sex och sexualitet. Vi liksom tycker det är lite spänt. Vi borde lära oss mer av djuren. För att djuren, de är så otroligt coola. De är, ja, hej, vadå liksom. De är... Ja, men de bryr sig inte. Som hästar till exempel. Undrar om det någon gång har hänt att en hingst har betäckt ett sto och sen ångrar sig efteråt. Utan tänker så här, åh, varför gjorde jag det? Och jag... Och jag kommer att träffa henne varje dag i hagen här nu. Och alla tittar på. Åh, gud vad det. Så vi borde lära oss lite mer där. För mig människor, vi blir lite spända när man pratar om sex. Det är så här. Det där är mitt spökljud. Jag brukar använda det för att markera att nu är någonting lite kusligt här. Det här kan ni ta med och använda i er vardag. Ni vet om ni är ute med era kompisar till exempel. Så vänder ni er om. Så när ni tittar upp igen så har alla gått. Var har alla tagit vägen? Ja. Om ni får tillbaka för lite växel i affären. Men det här är ju bara 3,50. En stämningsmarkerare. Jag har tänkt på det. Att... Om jag någon gång är på väg att bli mördad och det kommer en kille mot mig som är dragen kniv, då hoppas jag verkligen att jag sinnesnärvaron att göra så. Man har ingenting att förlora i det läget, eller hur? Nej, men det bästa fall kan man få ett par sekunders betänketid. Han tänker, vad fan är det här? Det bästa som kan hända är om mördaren gillar det. Han går igång på det, tar över det. Så han tänker, nej, han snor min grej. Han dödar mig och han snor min grej. Jag vet inte, är det någon som känner igen mig som har sett mig på tv för? Alltså, jag har varit med ett par gånger i Slängda i brunnen, men det är alltid, folk presenterar mig. Johan Glans, känd från tv, och publiken säger, nej. Ni vet, ni kan ha sett mig, bara det att ni känner inte igen mig. För jag märkte att folk ser väldigt annorlunda ut i verkligheten mot vad de gör på tv. Så, jag såg Jan Guillou nere i Malmö, och han är mycket kortare än vad man tror att han ska vara. Mycket bredare. Och så har han rött hår och skägg och pratar danska. Och så. Det bästa... Men att leva som modern människa, det är att vi har tillgång till tekniken. Och jag är väldigt teknikintresserad. Det finns bara en sak som irriterar mig. Och det är att all teknik strävar efter att bli mindre och mindre. Som mobiltelefoner. De ska alltid vara så små som möjligt. Och det är inget roligt, för det finns ingen kraft i dem. Ni vet, de gamla telefonerna, de var stora och tunga och grå. Man kunde bli förbannad och slänga på luren. Och säga, nej, du kan dra åt helvete. Och så, en mobiltelefon, allting blir så, nej, du kan dra åt helvete. Och så, så det är inget tufft. Fast jag har fallit lite till föga. Jag köpte en sån här liten bandspelare. En diktafon heter det. Och det är jättebra. För så fort jag får en idé så kan jag spela in den. Jag hade med mig den här ute på krogen här om natten. Där vid 3-tiden fick jag en idé. Se om den har fastnat. Visa pillen. Jävla. Det är dags för kvällens stora final. Jag använde min diktafon i somras till att spela in mina grannars kräftskiva. Jo, hemma i Eslöv. Och sen så skrev jag ut hela kräftskivan på ett partitur. Som jag delar ut till mina kollegor. Så kan vi få upp dem på scenen. Måns, David, Thomas. Så nu tänkte vi framföra valda delar av den här kräftskivan som ett körverk. Är ni beredda? Det första nedslaget är från klockan 19.03 på kvällen. Då lät det så här.
Helan går, sjung hoppar alla lallan lej. Helan går, sjung hoppar alla lej. Och den som inte helan tar han heller inte halvan på. Helan går! Ah, den satte den skulle. Ja, ja, se upp där nere. Skål, Britt. Sjung hoppar alla lej. Det var det första. Nästa nedslag. Klockan har hunnit bli 20:33. Lunkar vi så småningom från back i huller åt mull. Fan, du är min bästa polare, Mange. Nej, jag kan köra hem. Det är inga problem här. Kolla, Tönthåkan dricker fledersnaps. Håkan Jonsson är homosexuell. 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 Håkan Jonsson är homosexuell. Homosexuell. Tyst. Vad fan är det med dig? Har du lingonvecka eller? Nästa nedslag. Klockan har nu hunnit bli 21:45. Alltså jag kan köra hem, det är lugnt, jag lovar. Vad fan, invandrare får en massa direkt när de kommer till Arlanda. Britt, jag kan se din trosa nu, Britt. Och nu, avslutningsvis, det sista nedslaget, klockan är 23:40. Jag kan köra hem, få hit bilnycklarna din hora! Nu tar vi den, efter fest. Det är Britt i kväll, det är du. Vad fan? Britt. Jag är inte full. Nej, du. Du, jag och Britt, vi ska snacka, du. Vi ska... Britta, du. Vi ska då... Ja, du kan följa med mig ut i skogen nu, Britta. Jag ska ändå ut och pissa, va? Han är... Nu ska... Nej... Vem har spytt på min skjorta nu? Det var inte jag som sköt Palme där. Det är du och jag ikväll, Patrik.